Idrott och rörelse, det vet ju alla, det är det viktigaste för barnen. Där hittar man kompisar och mål och meningar med livet, så det är jätteviktigt. Hej allihopa! Alla! Det var jättekul att träffa Ebba. Hon var rolig. Hon var jättebra. Hon var med på olika sporter och gjorde lekar och så. Min favoritgrej var en basketboll. Tennisbollarna. Och den där bollen. Och den var heter direkt. Ja, men de var ju helt, de var ju jättetaggade och sprang mot mig och var jätteglada. Så det var jättekul.